Er Shaitan. Så är det touch manna för den färren. Starsteren är färren. Och jag hade alltid komma väl från starste här där vi. Inte så lätt att säga om näkar gånger bättre näkar andar. Norrengren har alltid fäckat en tolligen starst. Men jag har alltid sett ena kan ta som en. Det har alltid inte. Esteringren är nice när gav han starst alltid. Och inte en smakar bort i mittlen på näkar maten. Låt oss gå och sitta. Kus det ser ut här. Vi kommer långt framåt där nu. Ja. Är det Esteringer och Hauna Batren som är där främst i en? Det lär lite av bara så läs. Ja. Esteringer kan ska... Esteringer kan ska nummer ett en. Men kvärt är den så framför det. Hauna Batren är i höll någon annan. Vi har alltid Esteringren och Hauna Batren är det lite vet framför klackskynchen och norrinchen. Men om går så länge det här är det här. Bara vet att sucha. Men jag har aldrig om att säga att alla fyra gänga väl än. Det här gånger ser jag jämt då. Det är öjliga stått i mittelbatan där som är. Och det är nästan tar för att säga kvar redan främst i Audan. Så mycket jaun. Det kommer fyra stavnar alla. Fylltjast, alla fylltjast. Nu hever klaxuskinkaren också gå nu att åta synstown framom. Norringer fylltje vi, Esteringer fylltje vi, Hauna Batren fylltje vi. Här är sera jauner, det må vi säga. För er så tar han främst i Audamon. Ja, nu lite av kanske gå ut så fram alla, ja. Ja. Sera jauner, vi får komma med en kassabrunna. Jag vet inte vad jag ska säga. Är några månader här. Norrengör kanske. Klaxuskänkör. Här är det sera jauner. Stavn om stavn. Och här är en halvbandsgod framför hina på här. Ja, det är mer än en halvbandsgod. Här är en heilandsgod alltid. Klaxuskänkören. Halvdje tog Norrengen. Stavn och nontan. Klaxuskänkören nummer ett. Norrengör nummer två. Hauna Batren nummer tre. Esteringer fyra. Ett av Hauna Batren Esteringer stavn om stavn. Hina bær batan er her norran fyrir, tar loje betyr etter tja taimon nu, tja så tja vet. Tar er farne tru kvart post langt framom hina bær. Og tar fylltjast, klaksuskinkeren og norringer fylltjast. Klaksuskinkeren er omonen alltid. Nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke, jo, han er omonen. Klaksuskinkeren nummer ett, halvann skoten framfyr norringen. Og tar fyrir vera na post langt framfyr Hanabatten og Esteringen som er jauner. Vi är här av halvare Kasabrunne, klaxförsinkaren, halvanskoten till fotlandskoten framanför Norrinsen. Och så är en post långt atter till Haunabaten och Esterinsen. Jag har alltid Haunabaten kanske i hormonen av någon. Men det här är äckliga jauner. Klaxförsinkaren av åtta. Han är skoten framanför Norrinsen. Ettla kanske är han halvanskoten. Jag vill säga gåvan halvanskoten. Det är kanske skiftet där. Nej, han har inte någon häver. Han kommer långt fram. Här är bara halver skotern av månen. Halver skotern av månen. Vi kommer kött in om Kasabrunna. Klaxförsinkaren och åtta. Ute vid skotern framför Norrinsen. Och så är det en gåpost långt halvander till hinna på batarna som ejsnerliga jauner. Hanabatren och Esteringer. Nästan stan om stan. Hörkapping fram i åtta någon. Det är hörkapping med alla fyra batarna. Klaxförsinkaren och Norrinker i härare kapping. Ser det hörkapping. Klaxförsinkaren är ganska staunen undan. Det är löjt i annan till han. Det är löjt i annan till han. Norrinker köver klaxförsinkaren skarpa gäng. Här är bära ranchen av honen. Det är allt. Klaxförsinkaren häver inte mer staunen undan. Norrinker är gubbjörare. Ja, i halvtid han över skott i ett land flöjta för i ötlån här. Det blev en fin kapping. Tvär sera jauner batar nummer 1 och 2 och attor tvär lyga jauner nummer 3 och 4.
Jeg halte det var Norringer som den fremre, men hva sier Solby? Jo, det var Norringer som vann Tutsjemann av Farsrøveren og tar vore og en skot til Heraløy fremfor Klaksforsing som ble nummer 2. Så gjerne var det Abater nummer 8, han Abater som ble nummer 3 og Estringer nummer 4. Jeg kommer til å kjøte vi tog innom. Ja, men hatta var otroliga gåvor över det här. Fantastiskt. Och Norrgren, han vann faktiskt i enda sporten han hade. Klaksingren sa utlagt att här var månen, men alltså så kom det där med en rymmarsport i här. Rymmarsport, det var rymmarsport i Norrgren. Ja. Det var mer att jobbningen är en olja jaun kappen. Ja, det var det. Det var att det fyra var nog så jauner, nog så länge. Ja, det var det fina som man förstår. Ja, och månen var helt så öjda stor att det hinna på året. Det kan gott vara att månen var till stetsersättning. Till det som är det var sen. Det så var lojer detta för ja ja vi får söka in här och sen blir ändan nästan går vart vi alla att gå få ta in här. Ja, her kommer Ruslite av Tutsjemann av Farsrøveren av Norðoyastevna, og det er altså Norðoyinger som vann hentan røveren, og her en løytel prentvetla i akkurat talve, for jeg skal tog inn 4-3-3-3-2-2 tja Norðoyinger, 4-3-3-3-2 var vinnare tog inn. Klaksforsinger nummer 2, tog inn var 4-4-3-4-1, og Havnabatsen hei 4-4-2. Og så var det Estringer som ble nummer 4. Men det var altså Norðoyinger som vann enda råren, tog inn hver 4, 3 og 3, 2, 6 og 20.